står vi i Backohallen. Åker Strängnäs har spelat borta mot Enköping och det blev seger med 5-1. Och jag står här med ett nyförvärv också, Alexander Lagerström. Helt okej match för din del, var 3 baljer. Ah, nej, men det funkade helt okej. Det är alltid skönt att få göra ett mål så tidigt på säsongen, så slipper man fundera på det. Och du hade brorsan spela fram till, han var med förarbetet alla 3 tror jag. Ja, ah, nej, det är bara göra sig fri och vänta på passen liksom. Och det är jätteenkelt, spelar man, så det känns bra. Ja, det var fina mål också, framförallt 3-0-målet där när du gör lite solo-raid. Hur tänkte du då när du kom in på vänsterkanten där? Nej, jag kände att jag hade en bra fart där och fick ett bra pass av Eka där. Sen hör jag faktiskt Tony skrika, droppa, droppa, men jag kände att jag hade den, så det var bara sätta dit den. Ja, men det är skönt att se från läktaren att det är någon som skjuter mycket. Hur, om du beskriver själv som spelare, är du ungefär så här du lirar eller? Nej, men jag försöker vara så offensiv som möjligt, men samtidigt det var bra i backcheck och var med hemåt ifall spelet vänder. Men det är framförallt powerplay jag ska spela, så men det känns bra, så bara gnugga vidare. Ja, så hade ni en ny kille i eran linje här idag, Mats Hjort, som har kommit tillbaka. Så par ispass i benen, hur tycker du han skötte sig där ute? Nej, det var första matchen för han, tror jag, så han sa att han var lite ringrostig, men han har klarat sig utmärkt och ja, det funkar faktiskt bra vi tre, Tony har gjort och ja, så han är säkert jättenöjd. Om jag har koll här nu så är det väl Västervik på söndag i Eskilstuna, stämmer det? Ja, Västervik, är det något lag, du har spelat mot eller? Jag har faktiskt inte hört talas om dem, men jag tror det var Knutte som hade spelat där. Men ingen mer än det. Nej, inte jag har inte heller kommit. Det ska väl, de kommer från en lite vassare serie. Då får vi se vad det blir. Det blir intressant att möta ett nytt lag i alla fall. Ja, nej, det är alltid kul att åka till nya ställen. Eller nu var det Eskilstuna. Men det är alltid kul att möta nya lag. Så, ja. Ja, men grattis till segern då. Så lycka till i Eskilstuna på söndag. Jag hoppas att det kommer lite Eskilstuna-bor. Tack så mycket. Tack.